ska vi vidareutveckla likformigheten från allmänna månghörningar och prata lite speciellt om trianglar. För alla månghörningar så hade vi ju två villkor för att det skulle vara likformigt. Vi hade att motsvarande vinklar ska vara lika. Och att motsvarande sidor ska ha samma förhållande. För trianglar så är det lite mer speciellt. Det är nämligen så att när vi ska testa om trianglar är likformiga så räcker det med ett villkor. Vi behöver antingen testa vinklarna. Antingen så måste motsvarande vinklar vara lika. Eller motsvarande sidor på samma förhållande. Det är nämligen så att om vinklarna är lika i en triangel så är det alltid så att förhållandet mellan sidorna är samma. Och tvärtom, är förhållandet mellan sidorna i två trianglar samma så kommer vinklarna också att vara lika. Så när vi ska testa trianglar så behöver vi bara testa en av de här villkoren för att testa om den är likformig. Om vi tar första exemplet, då har vi en rätvinklig triangel. Där, med toppvinkeln 50 grader. Och så har vi en lite mindre rätvinklig triangel. Som har basvinkeln, den här vinkeln, är 40 grader. Är de här likformiga? Är frågan. Hade det varit månghörningar, alltså 4, 5, 6 hörningar, så hade vi inte kunnat säga det. Men eftersom de är trianglar så behöver vi bara testa vinklarna, eller bara sidorna. Och eftersom vi bara har vinklar här så skulle jag säga vinklar. Om vi kallar den här vinkeln, basvinkeln för x, så är ju x lika med. En triangel är 180, den är 90 och den är 50. Kvar blir då 180 grader minus 90 grader minus 50 grader till x. 180 minus 90 är 90, 90 minus 50 är 40. Eftersom x är 40 och den är 40 och vi har två räta vinklar så är de här likformiga. När vi testar en triangel så räcker det med att testa två vinklar. Därför att är två vinklar lika så måste den tredje vara lika. För den tredje följer ju automatiskt av de andra två. Så att testa om två trianglar är likformiga är ganska simpelt så länge man har vinklarna. Om vi tar ett annat exempel. Vi har en triangel här. Som har en vinkel här och en vinkel där. Och så har vi en annan triangel här. De här markeringarna som jag gjorde på de här vinklarna nu. De är till för att visa att de här två vinklarna med lika många streck. De är lika stora. Så mittenvinklarna här är lika stora. Och de här toppvinklarna är lika stora. Då vet vi ju att de är likformiga. För är två vinklar lika stora måste den tredje också vara lika stor. Nu har vi några sidlängder. 12,0. 14,4. X. Och 7,2. Eftersom vi vet att de är likformiga så kan vi nu få ställa upp ett sånt här bråk. Där vi jämför motsvarande sidor med varandra. Och då vet jag att de här bråken ska stämma. X, det motsvarar ju sidan 7,2. De ligger mellan samma vinklar. X, den figuren så vet vi också sidan 12.
Och den ska jämföras med sidan 14,4. Och så gör vi kors. Då får vi 14,4x lika med 7,2 gånger 12,0. 7,2 gånger 12,0 slog jag ut som 86,4. Så 14,4x är lika med 86,4. Och så delar vi det på 14,4. Och då får vi x är lika med 86,4 delat på 14,4 blir 6. Och eftersom vi har en decimal på de här så skulle det svara 6,0. Så för trianglar är det lite lättare att avgöra om de är likformiga. Men vi använder fortfarande samma samband för att räkna ut sidornas längder. Fortfarande använder vi bråk lika med bråk.